Karl Sverresson, så så just kom av Paddlon. Hur falls det såna gott sand framför ja, några tusen folk kom. Det har stått lite. Ja. Det neck fyra som har lagt i GFS till år. Chokon. Egentlig ikke nei, vi hittet oss 2 dager og spalte noen timer sammen. Så. Hvordan kan man överhuvudtaget träna till jämför som tid och förbruka vi base här och annat ja gott. Ja, här det öle området där man kommer samman och kan spela lunch och i några dagar och på instrumenten, ja, så det är jämför. Men nu jag har faktiskt inte till jämför som jag spelar på show så jag får inte vant till dagligt men ja. Kommer vi som Askar att höra mer till Askar framtiden? Ja, det är ju visst ju. Det vant. Hur ser vi uthjem någon för att ha ösnen uppleva Askar utanför? Ja, det är helt några konserter. Alltså vi har varit näck utomlands och spalt och det har varit helt säkert ösnen och i framtiden alltså. Och hur är det som Esper Askar? Ja, det är sånt Imus alltså det är Imus booking byrå eller kostnader alltså och i hemmen och så är Askar knutet av de franska platefälla som har sin arbete för så. Och omframt total sjönde. Hur ser vi Platon när kommer nästa ut och tilllukt? Ja, ta vet inte, vi har några upptöker. Vi gör då några upptöker där vi var i Britannien och spalt en 6 konserter. Och tar upptöknar är till Charles och Gusser så där borde kanske komma en så live lova utan för. Tack för en gång konsert. Tack så.